Hej allihopa! Idag tänker jag göra en liten sminkvideo. Så ni får se vad jag använder för något. Det var en av mina kompisar som ville spela in en sminkvideo. Så det får bli det idag. Så. Först. Först tar man den här. För att i ansiktet. Och så. Jag hoppas att alla ni har en bra söndag. Jag är lite sjuk fortfarande. Hoppas ni ser sen vad jag gör. Och så. Och så. Man kan ta. Det räcker med att ta en gång med den här. Den här. Den. Jag brukar ta den här. Fast jag brukar ta den här. Fick jag ta den här faktiskt. Då har jag min lilla. Den har jag till ansiktet. Jag har en till som jag tar till ögonen. Så. Det är det. Vad vill ni se i mina videos? Det är ju frågan. Just nu kollar jag i. Jag kollar i. Jag har faktiskt ingen spegel. Så det här kommer bli. Jag ska ha min spegel. Men jag vet inte vad jag gör. Oj. Därför jag kommer titta här också ibland. Så kan ni se. Att. Sagt jag måste. Veta. För här i den här kameran. Kan inte jag. Se riktigt vad jag gör. Så jag. Jag tar hjälp av min fina spegel. Jag tar alltid två gånger med den här. Alltså, man är ju olika om man ska ta tre gånger i något. Jag brukar alltid ta två gånger.